Christopher Collins! Hur är läget? Ja. Härligt. Är du trött? Ja, ganska. Du, hur kändes det att äntligen få stå på den stora talangscenen i direktsändning? Fantastiskt. Bra svarat. Nu lyssnar vi till vad juryn har att säga. Alltså Christopher, du är så extremt begåvad. Du är en sån stor talang och jag blir så lycklig av att se dig. Det är att du vågar ta ut rörelserna och svängarna så maximalt trots din unga ålder. Det är... Jag blir jättelycklig. Visst är han fantastisk? Jag tycker du är grön. Kom upp. Vilken start. Vad säger du där? Ja, nej, det är klart man blir imponerad i och med att du är så pass ung. Nu har man ju sett de här numren så många gånger, men det är klart att du gör det bra. Men något som jag kanske lägger märke till ibland, det är ditt ansikte är för snällt för det du gör egentligen. Och det kommer ju förändras med tiden naturligtvis. Du är så pass ung, du är så pass ung så det kommer hända massor. Men jag har varit lite osäker här, du tävlar ändå med vuxna. Men som sagt, vad du gör det strålande och det går inte att göra mycket bättre i din ålder. Självklart inte. Christopher, första gången som jag såg dig dansa så sa jag till dig att du var en stor stjärna. Idag, Christopher, var inte du en stor stjärna. Det var en mega jättesuperstjärna, vad var det var?